Då så, då är vi alla samlade här. Alla åtta ekipagen och Anders Malmrot, sportchefen på Solvalla. Du fick springa lite. Han fick att jaga Jarmo Niskanen, tror jag. Men det är viktigt att han är här, kändes det så. Ja, en stor del i det hela. Stor del i det hela, precis. Anders, han har en urna med två bollar. Det står ett på den ena och två på den andra. Ja. Och vi börjar då med vinnarna som ska få se vem som får välja spår först. Då får Jarmo Niskanen börja. Jarmo Niskanen får ta sin boll och röra runt lite där. Och så Kristoffer då för Cockstyles räkning. Vem fick nummer ett? Det fick Jarmo. Earl Simon får följaktligen spår två i Elitloppsfinalen 2020. Du är bättre på att träna hästen på vad lite hände, Jarmo. Du fick till det. Lycka till. Kristoffer Eriksson. Han ger Cockstyle spår tre. Spår ett är alltså fortfarande ledigt när det är tvåorna, det vill säga Missile Hill och Racing Mange, Daniel först, som ska slåss. Nu jäklar, säger Daniel. Den där känns ju fin. Och Jocke, som visste att han skulle köra två hit idag. Det är coolt att ha den känslan redan på förhand. Vem fick nummer ett? Det fick Joakim Lövgren. Racing Mange får då spår ett. Och då räknar vi ganska lätt ut att Missile Hill får spår. Och byter med den här sannare. Nej, som lyx ska vi inte ha. Missile Hill då. Sorbea och på palschen. Nu får vi dra två bollar här och så får vi visa Anders hur du fick. Sorbea väljer först. Så det var ju det första hitet, så att säga. Där, va? Spår 5 och proppen Propulsion får spår 6. Treorna, det vill säga Million Dollar Rhyme och Atraversiamo, Fredrik B. Larsson och Svante Båt. Fredrik B. Larsson drog vinstlotten av fyrorna, spår 7. Och Atraversiamo följdaktligen spår 8. Så här ser det ut. Racing Mange, Earl Simon, Cockstyle, Missile Hill, Sorbet, Propulsion, Million Dollar Rhyme och Atraversiamo. Vad innebär den här startlistan? Det ska vi såklart grotta ner oss i alldeles strax. 18.30 så startar V4.1 Monté-eliten. Vi ses strax.